det är en del av mitt liv också att jobba fortfarande. För att så länge jag kan jobba känner jag mig frisk. Och oberoende. Jag är Sylvia. Jag är Sylvia Becker. Jag är gift för andra gången. Och jag lever nu ett väldigt bra äktenskap. Jag är 69 år gammal. Född alltså 1955. 10 år ungefär efter andra världskriget. Jag föddes i Hamburg, precis i centrum. Och då kunde man se trummorna fortfarande. Men jag som barn, för mig var det helt vanligt. För jag blev född i det här området och det var ganska vanligt. Och jag såg massor med folk som hade bara ett ben som kom från kriget och så vidare. Ett öga. Jag frågade varje gång min mamma vad hade hänt och hon sa bara ja, de var i krig. Så var det bara för mig. Det var helt vanligt. Jag var enda barnet då och jag hade tur att jag hade min farmor som var krigsänka. Och fast min farmor fick jobba väldigt mycket. Hon tog hand om mig och om sin son. Vi bodde allihopa hos henne. Och hon var, vad ska jag säga, väldigt angelägen att uppfostra mig väl och hon sydde kläder åt mig. Till exempel, som jag kommer ihåg, på den tiden var det sådana stora karo, röd och svart och vit klänningar och nästan varenda flicka fick gå i sådana kläder. För det fanns inget annat tyg på den tiden. Jag blev jag måste berätta en sak innan det. För att livet hänger ju ihop med många saker som jag kallar för trigger, säger man. Ja. Det var nämligen så att min mamma, när jag var 10 år gammal så jobbade min mamma som städerska i en högskola. Och jag var med henne och jag hjälpte henne då. Jag plockade då, allt som var under borden från eleverna och sånt och papperskorgarna. Och sen en kväll så hittade jag en ritning i en papperskorg. En teckning. Och det var en sån snygg karl som var ritade. Och jag kan tänka på det. Ja. Och jag blev förtjust i den här karln. Det stod Mozart och jag tror inte han såg ut som Mozart, men den där flickan som hade ritat den här teckningen, hon skrev Mozart och han hade sån där hästsvans. Och jag blev förtjust i den här mannen. Sen, när jag var 18,5 år och åkte till Sverige, då träffade jag just den här mannen som jag såg på den här teckningen. Som jag hade alltid i mitt huvud. Alltid. Och det var den här svensken. Jag träffade honom i Stockholm. På Gamla stan. Men han såg mig inte. Men jag tänkte jag måste träffa. Jag blev helt förtjust. Och jag gick framåt honom. Så visade det sig att det blev min första man. 1,5 år senare gifte vi oss i Stockholm. I Storkyrkan. Vi bodde på Gamla stan. På Tyska brinken 28. Högst upp. 5:e våning. Ingen hiss. Och på sommaren var det så. Jag kommer väldigt, väldigt ihåg att vi kröp genom köksfönstret. Upp på mot taket. Och där hade vi en filt. Och då solade vi oss. Vi kunde se över hela Stockholm. Det var väldigt, det var en väldigt bra tid i alla fall. Jag var så förtjust i den här mannen så det var jag som gifte mig med honom, kan man ju säga. Så det var den här ritningen det var den här triggern, så är det ibland i livet. När jag var barn så kom min pappa hem med en fransk bulldog. Min pappa var kolbärare. Och han fick den här franska bulldoggen i present av en kund. Och när min pappa kom hem med den här hunden så sa jag nej, aldrig i livet. Jag går aldrig ut, jag var 10 år också gammal. Jag går aldrig i livet ut med den här hunden. Han är så ful. Men som det bara blev, jag blev så kär i hunden och han var då min lillebror.
Han var min lillebror. Och det första som jag gjorde sen när jag sen flyttade med min man till Halmstad. Och han var inte så snäll mot mig, så åkte jag och köpte mig en fransk bulldog. Min man, när han såg den där valpen, han var så söt. Han sa, vad är detta för en hund? Jag gillar bara schäfer. Jag vill inte ha den här hunden. Men vet du vad han gjorde? 2 månader senare gick han varje kväll ut med min hund. 2 timmar, 3 timmar, kom aldrig tillbaka. Och jag märkte ingenting då. Eller jag ville inte veta. Men en lördag eftermiddag, det fanns ett Tempo. Kommer du ihåg Tempo? Ja. Och jag gick och handlade på Tempo. Och satte min bulldog utanför. Det kunde man göra på den tiden. Idag går det inte längre så. Och så kom jag ut och jag var ganska fin. Jag var ju smal och fin och ganska snyggt långt hår. Och så stod det en, för min del som tyckte en gammal kärring. Och hon gick runt min bulldog. Hon såg inte bra ut. Runt min bulldog hela tiden. Och så tänkte jag, vad vill hon med min hund? Så hon, det är ju så konstigt. Min kille, han har också en sån hund. Och jag visste, det fanns i Halmstad bara 2 franska bulldoggar. 2. Det var min hund, Nobel, och en tjej, Lotta, som han var parades sen med. Och jag sa, och vad hette hunden? Sa hon, Nobel. Då visste jag vad det handlade om. Ja, så kan det vara ibland. Men som tur hade jag ju den där hunden och sen blev det fler och vi åkte på utställningar och ja, det var bara så. Min första man, han hade en stor ara, en papegoja. Han hette Aramis. Så jag köpte mig en docka som hette Aramis. Den är också blåvit. Aramis kunde prata. Ja, han, goddag, kunde han säga. Hej då. Ja, och vi ses, kunde han också säga. Vi ses. Det är kul. Ja, jag lämnade min man. Jag höll ihop med honom, men sen var det så min pappa som var väldigt sjuk. Han bodde hos oss i Sverige ett tag. Och när min pappa dog, där sa det bara klick, där var det också. Där sa jag, för jag hade beslutat mig tidigare, jag måste lämna den här mannen. Jag kan inte längre. Men när min pappa dog, där sa jag, nu är det slut. Då tog jag beslutet. Och tog skilsmässa och jag flyttade något år senare tillbaka till Tyskland. Ja, det var också sån där upplevelse som jag hade den momenten att min pappa dog. Där var det så klick. Det sa klick och sen sa jag, nej nu måste hända någonting. Och där tog jag beslutet att flytta tillbaka. Jag trodde ju aldrig att jag skulle flytta, att jag skulle lämna Tyskland. Det trodde jag trodde faktiskt att jag skulle bli en sån där chefsekreterare. Eller stewardess, men jag var för liten för att bli stewardess. Och sen när jag tog sen flygsätt tänkte jag, nu ska ni få. För då kunde jag flyga planet chef. Ja. Och det var också ganska skojigt. För att på grund av att jag hade hemlängtan till Tyskland så tog jag ett flygcertifikat i Halmstad. Och det gjorde jag. Där läste jag 1,5 år på svenska. Och en dag så hade flygklubben, de hade en kultur och la sig tillsammans med Roskilde flygförening, flygklubben. Flög vi till Roskilde. Ja, och när jag landade där på Roskilde flygplats så drog in kärran då på min parkeringsplats. Så sprang min nuvarande man fram till mig. Bernt.
Han var där på besök med sin kompis och pratade med mig. Ja, så var jag ju tyska och han var tysk också. Han trodde inte att jag var tyska för att jag kom med SJ, med svensk registrerat flygplan. Och ja, jag tyckte han var ganska trevlig och han tyckte väl också att jag var trevlig. Och ja, så nu fick jag hans telefonnummer för han skulle 2 dagar senare åka tillbaka till Hamburg med sina kompisar. Och nästa gång jag åkte till Hamburg då ringde jag upp honom och så träffades vi och sen kom vi ihop. Så det var egentligen ganska bra att jag tog mitt flygsätt. För annars hade jag inte träffat Bernt. Kärleken förändrats med åren. Alltså den unga kärleken, den är fylld av begär och ja, livet är egentligen ljus och fullt av vad ska jag säga, esprit. Ja? Och med åren så blir det lite lugnare. Det blir fastsatt men lugnare. Okej, ibland, det är inte alltid så att Bernt och jag, vi bråkar ibland också. Och det är ganska häftigt ibland, men det måste vara så. Sen är det bra igen. Men kärleken, när man blir lite äldre, den är så. Och när man är ung är den så, kan man säga. Ja, lycka, det är svårt. Lycka, det är ju en känsla. En moment, en känsla som man har just i ett moment. Stort lycka, du får inte skratta, men när min hund ligger bredvid mig när jag sitter på soffan och jag får liksom känna hans värme och jag känner att han är lycklig, då är jag också lycklig. Alltså det är den största lyckan jag kan ha. Det är alltså, jag har inga barn, men mina hundar, det är mina barn. Och därför kan jag säga att det är lyckan för mig. När jag tänker på döden så har mina tankar förändrats lite de sista åren. För några år sedan var jag rädd för att dö. Men nu för tiden tycker jag det är ett slut på livet. Någonting som gör saken rund. Som födseln, man föds, lever sitt liv och sedan dör man. Och så det är min tanke om detta. Och jag är inte rädd för att dö, men jag skulle vara rädd om jag skulle dö nu och lämna mina hundar kvar. Alltså, de var bara 3 år gamla. Vad ska de ta vägen? Min syster kan inte ta dem. Och, ja. Så är det med liv och död. Så är det. Mm. Jag ser på livet ändå fortfarande framåt. Förhoppningsvis ska vi leva 15-20 år till. Just nu jag är väldigt nöjd med allt som kommer att hända i framtiden. Alltså jag har många planer fortfarande. Jag kan säga att för min del så är det viktigt att se fram emot, att se någonting att glädja sig åt, eller något spännande. Ja, till exempel, jag gör ju också lite musik. Så om vi då har något litet uppträdande som vi kan gå och ha lite, ja, med mitt band, då varje torsdag då sitter vi ihop och ja, har lite musik och prova och så där. Och sen ser vi okej, kanske om 3-4 månader har vi ett litet uppträdande. Jag måste ha planer, Bernt måste ha planer. Jag tycker annars är livet trist. Kan jag tänka mig, alltså jag vill inte påstå detta, men jag kan tänka mig att livet kan vara ganska trist utan planer. Planer också för någonting som man kan glädja sig åt för framtiden. Att någonting kommer att hända. Det är min inställning. Sånt är livet. Ja, sånt är livet. Alltså du ser,
det är hundarna som är centrum i mitt liv. Så man hör. Ja, man hör honom. Ja. En perfekt dag, det är ingenting som igår till exempel. Alltså, vi äter frukost tillsammans, min man och jag. Vi är bägge pensionärer. Och sen går en stor runda med hundarna. Och vi har det ganska fint här. Vi har en stor grönområde här som vi kan gå en slinga. Ja, sedan om det beror på hur jag känner mig, så går jag till en fitnessstudio som, man måste ju göra lite grann för kroppen och för hälsan framförallt. Ja, för det är faktiskt en vanlig dag, ja. Mm. Om du nu skulle fråga mig om jag skulle vilja ändra någon situation eller någonting i mitt liv som jag levt tills idag, så skulle jag säga nej. Det är så här att jag tänker, det som man har upplevt, det var viktigt för en person som man så småningom blir. Och fast vissa moment som har varit ledsamma för mig, de visade sig så småningom att hela livet vred sig, att det blev till lycka egentligen. Förstår du? Det är så, just momenten kan kännas trist och ledsamt. Men om man ser tillbaka efter alla åren så ser det skulle vara så. För annars hade allt annat inte hänt. När en dörr stängs öppnas den nästa. Det är så. They try to kill me, but I never die. I'm aiming cannons that they don't till I'm in the sky. And I ain't stopping on the mission till it's realized. And rappers claiming that they real, spitting real lies. And now I'm back up in the premises, top of mountains.